Välkomna till det här samtalet om demokratin, den hotade demokratin. Ett samtal mellan mig, Carl Tham, och Olle Wästberg. Olle Wästberg har en lång politisk erfarenhet. Han har varit bland annat riksdagsledamot, statssekreterare och åtskilligt annat. Men han har också varit journalist och skribent och även chefredaktör. Och som toppen på det hela, svensk generalkonsul i New York. Så han har en mycket bred erfarenhet både av politik, förvaltning och media. Det är en ganska ovanlig kombination, verkligen. Du är mycket välkommen hit. Det ska ju sägas att Carl Tham var min första chef i livet när jag som 19-åring, det vill säga väldigt många år sedan, blev redaktör för tidningen Liberal Ungdom och han var förbundssekreterare. Det är helt sant. Just det, det var ju en sån här tidning som partier eller ungdomsförbund ger ut, så att den var väl rätt hårt styrd, antar jag, av vad vi tyckte skulle stå i den. Det var inte riktigt den här fria pressen som Expressen och andra tidningar utgör. Ja, det är roligt att se det här. Och det är en väldigt intressant bok som du har skrivit, tycker jag. Det har ju kommit faktiskt en rad böcker om demokratin och demokratins problem och hoten mot demokratin under senare år. Och det är många intressanta synpunkter och analyser som finns där, men din bok är, tycker jag, skiljer sig på en avgörande punkt, för du diskuterar så att säga demokratins faktiska problem, inte bara liksom teoretiskt utan också hur går det till i praktiken, och det är ju verkligen det handlar om på ett sätt, och det är också förankrat i din stora erfarenhet av svensk politik. Dessutom har du varit ordförande i den statliga demokratiutredningen. Och den behandlade just sådana frågor. Och jag tänkte vi skulle börja med att diskutera väljarnas eller ja, medborgarnas inflytande. För det är en fråga som du behandlar utförligt i den här boken. Alltså medborgarnas inflytande, inte bara i samband med valen utan också mellan valen. Och det var intressant att höra om du ville utveckla de frågorna lite grann. Utgångspunkten kan man väl säga föga förvånande, nämligen att väljarna har väldigt bräckligt inflytande mellan valen. Varsågod. Ja, en undersökning som vi lät göra och refererar i demokratiutredningen då 2006 när den kom, det var att 2016, förlåt, då, det var att bara 15% av svenska väljare ansåg att de hade något som helst inflytande mellan valen. Och det är så att vi har en väldigt svag mellanvalsdemokrati i Sverige. När de säger att de har väldigt lite inflytande mellan valen, ska man komma ihåg att vi har längst mellan valen av alla demokratier med de 4 åren, eftersom vi är unika med att ha kommunalval och nationella val samtidigt. Så det där spelar en väldigt stor roll. Men till det kommer en del andra saker, bland annat att de politiska partierna, som för många var sättet att påverka politiken mellan valen, de har ju blivit så väldigt mycket svagare och väldigt få jämförelsevis är medlemmar i politiska partier, så det spelar också en stor roll. Men man borde göra en del för mellanvalsdemokratin. Vi pekar faktiskt på en lösning som vi kallar för folkmotion, och det är en idé som bara är hämtad direkt från Finland, där man har det som kallas för medborgarförslag. Det vill säga att om 1% av väljarna i en kommun har ett förslag, gör en motion så att säga, så då måste den läggas fram i kommunfullmäktige. Och samma sak om 1% av alla i hela Finland, väljarna, gör det, ja, då läggs den i den finska riksdagen. Och det var faktiskt på det sättet de fick samkönade äktenskap. För det fanns inte i lagstiftningen i Finland, det fanns ingen proposition, det fanns inga motioner. Men den lades då på det sättet. Och då var det en majoritet i riksdagen som biföll
förslaget. Och det där är ju ett exempel på någonting man skulle kunna ta upp här. Och det finns också andra saker man skulle kunna göra, till exempel att i lite högre grad ha rådgivande lokala folkomröstningar. För det är ju den lokala politiken som är allra svagast när det gäller medborgarnas inflytande. Ja, det är intressant det där i finska exemplet, verkligen. Och det är också intressant att det också i några andra fall, eller hur, har lett till resultat. Inte bara i den här frågan. Jag har en känsla av det. Och då frågar man sig, hur går det där liksom till rent praktiskt? Alltså, möjligen anar man att det är en redan från början organiserad åsiktsbildning som då ser till att det växer en sån här motion, så att det på något sätt blir ändå inte riktigt ett friskt medborgarinitiativ, utan en organisation som ser det här som en möjlighet att förändra olika saker. Jag vet inte om det är sant, det var bara som jag funderar på. Jo, det är klart att det är på det sättet att det är olika grupper som driver frågor som tar upp det på det här sättet. Men vad som är vettigt i Finland också, det är att när man stödjer det där, ja, då kan man göra det också på nätet, digitalt kan man skriva under. Och jag tycker att något liknande borde man, om man nu skulle få flera lokala rådgivande folkomröstningar, så borde det vara möjligt att rösta på nätet för att man skulle få ett högre valdeltagande på dem. Men visst är det så att det är organiserade grupper som för fram, och det är också så att organiserade grupper och fackföreningar och andra för fram åsikter och grejer i Sverige, men det får väldigt sällan något genomslag just därför att det är de som gör det. Men det riktigt allvarliga är ju att individerna inte känner att de har något stort inflytande. Men allmänt sett så är ju organisationerna väldigt mycket svagare i Sverige. Ett exempel är ju de politiska ungdomsförbunden som bara är en liten spillra av vad de en gång var. Jag brukar använda Centerns ungdomsförbund som exempel, för när jag var aktiv i Folkpartiets ungdomsförbund för 55 år sedan eller så, då hade Centerns ungdomsförbund 200 000 medlemmar, och nu var de mindre än 2 000 medlemmar, och det där är väldigt typiskt, därför att unga är enligt en undersökning vi redovisar i demokratiutredningen mycket mer politiskt eller snarast samhällsintresserade än tidigare, men däremot är de inte medlemmar i politiska ungdomsförbund, utan de är bara på Facebook. Varför ska man vara med i ett politiskt ungdomsförbund och gå på möten och bestämma dagordningar och sånt där när man kan trycka gilla på Facebook? Det är så folk tänker. Val av justeringsmän. Nej, det är sant. Och det är också lite oroande för den här uppövade föreningstekniken som vi har i Sverige sedan 100 år tillbaka. Det är ju väldigt viktigt att man vårdar och har kvar i framtiden också. Mm. För det ger ju en stadga. Men jag har för mig också att i utredningen så diskuteras också den här frågan om, och det är också i din bok för övrigt, frågan om alltså, kontakter mellan väljare och de valda, alltså riksdagsledamöterna då, och de förtroendevalda i kommunerna. Hur ser det ut på den fronten? Ja, det är två saker. Det ena är att det är väldigt få som kan namnge en riksdagsledamot från det område där de bor, eller kan namnge någon som är kommunalt vald. Det där har blivit mycket svagare än tidigare. Och det är ju en sak. Och det gör också att man inte riktigt kan föra fram åsikter direkt. Sen är det ju så att många inte känner sig representerade. Och det där har ju att göra med att olika grupper inte är representerade. Till exempel så är det ju så att funktionshindrade i stort sett inte finns i politiken. Det finns i och för sig en rullstolsbunden svensk bland ledamöterna i EU-parlamentet, en KD-are från Göteborg. Men dessutom så är det ju bara två personer över 75 år i riksdagen, Barbro Westerholm och Thomas Hammarberg.
Och det där ska ju jämföras med att det är 20% över 75 år i amerikanska senaten, till exempel. Men överhuvudtaget så är det så att vi söker inte särskilt mycket av representativitet till de som blir valda. Och man har ju som sagt mycket låg kontakt med de valda. Och det har också att göra med att vi hade ju länge ett ledamotsstöd. Stöd för riksdagsledamöter, och det där ledamotsstödet innebar att riksdagsledamöter kunde finansiera en sekreterare som hjälpte dem politiskt. Och man ofta, och det gjorde framförallt Socialdemokraterna, de gjorde så att en del av ledamotsstödet gick till en lokal ombudsman som skulle presentera och företräda de ledamöter som var valda från ett län. Och det har också försvunnit, därför att i samtliga partier så har nu partiledningarna tagit hand om ledamotsstödet och använder det till de anställda som är centralt. Och det där har också försvagat ledamöternas ställning, och undersökningar visar att ledamöterna i riksdagen är mycket missnöjda med det, men så där är det. Ja, det där är en väldigt intressant fråga. Jag ska strax återkomma till det, men bara först det här med väljarna och riksdagsledamöterna. De är ju också, alltså om man tittar på det land som i Europa som jag mest kunskap om, nämligen Tyskland, där är ju riksdagsledamöterna eller förbundsdagens ledamöter, de är ju då precis som i Sverige då från olika valkretsar, och det är stora regioner, men de är ju delade i mindre kretsar. Där är de ju väldigt ofta hemma, så att säga, och uppträder inte bara på politiska möten, utan de deltar på något sätt i samhällslivet i växlande utsträckning, men generellt ganska mycket. Men det ser man ju väldigt sällan i Sverige, och jag undrar vad det kan bero på. Det gör man ju numera väldigt sällan också i Sverige. Och man kan, du har ju rätt om Tyskland såklart, och man kan också jämföra med USA. Där är det så att ledamöterna av representanthuset, de har ju också ett sorts ledamotsstöd som innebär att nästan alla har ett litet lokalt kontor i sin valkrets, oftast som butik. Och där det alltså kan vara så att väljare kommer in med, om de har fått en formell blankett som de ska fylla i eller någonting annat, och få hjälp med byråkratigrejer. Och jag vet, när jag bodde i New York så var det en ledamot i representanthuset som var läkare. Och han öppnade då och då på helgerna sitt kontor för att kunna vaccinera folk. Det var ju inte alls nu i här pandemin, men allmänt om några ville bli vaccinerade. Och det där visar ju att man kom mycket närmare sina väljare. Och det där är inte särskilt starkt numera i Sverige. Och det är klart att ledamöterna har en del möten, men de är mest interna. Och det interna är ju väldigt mycket mindre än tidigare. Ja, men om vi tittar på antalet medlemmar, så är det ju så att går man tillbaka till 1979 så var 1,5 miljoner svenska medlemmar. Men det var kanske tämligen hög, eftersom då fanns fortfarande kollektivanslutningen av LO-medlemmar och Socialdemokraterna. Men även efter att de upphörde med det, så 1992 så var 625 000 svenska partimedlemmar. Och nu är det knappt 250 000 som är partimedlemmar. Så att det här att samtidigt som antalet invånare har ökat i Sverige, så är det ju väldigt mycket färre som är partimedlemmar. Och till det kommer ju att drygt 60% av alla partimedlemmar, också enligt en undersökning vi gjorde i demokratiutredningen, de säger att nej, de har inget inflytande på sitt parti. Och det hela handlar om att partierna är mera centraliserade och slutna på det sättet. Mm. Ja, det här är ju, tycker jag, det allvarligaste problemen, för att vår representativa demokrati, den förutsätter ju partier. Det är ju själva idén, kan man säga, att väljarna mobiliseras och deltar i varje fall en del av dem i partiets arbete. Och partierna ska ju på något sätt suga upp
åsikter och förslag bland väljarna, bland medborgarna. Men det är ju generellt så, och det har ju skrivits vetenskapliga böcker om det, att partierna är väldigt försvagade. De är väldigt professionaliserade, kan man säga. Det är mycket marknadsföringsfolk som liksom styr, eller i varje fall har ett väldigt starkt inflytande över partiernas verksamhet. Och möjligheten, som sagt, för ens för partimedlemmarna att påverka politiken är begränsad. För inte tala om då väljarna som inte är medlemmar i partiet. Och då kan man ställa frågan naturligtvis, finns det någonting som kan göras när det gäller detta? Det kräver ju en väldig ansträngning från partierna, onekligen. Och då måste man på något sätt ändra förhållningssätt till medlemmarna, kanske i partierna. Att man verkligen anser att de är viktiga och lyssna på dem. Och vad säger du om det? Är det någonting som, jag kommer inte ihåg riktigt, om det var någonting som ni diskuterade ju i demokratiutredningen, det finns också i din bok. Och då är frågan, finns det någon utväg ur det här? Eller är vi dömda till att ha en demokrati med mycket professionella grupper som egentligen är partierna? Ja, om vi börjar med medlemmarna så borde man ju lyssna mera på dem. Och kanske också i viss utsträckning numera så har ju de politiska partierna egna slutna delar av Facebook där medlemmar kan framföra sina uppfattningar och sånt där. Men det är ju oftast ganska så få, väldigt få och väldigt internt. Men man borde i högre grad ha öppna möten. Förr hade man ibland inför fullmäktige så öppnade fullmäktigeledamöterna för medlemmarna och ett möte, och de som hade lust kunde komma och de fick då redogörelse för vad som skulle komma upp och hade möjlighet att säga saker. Det vore ju en bra grej. Men att lyssna på medlemmarna är ju alltså viktigt. Och det innebär ju att man ska ha en hel del medlemsmöten. Men till det kommer att man också i högre grad borde ha kontakt med medborgarna mellan valen, när vi har så långt mellan valen som vi har. Jag menar, vi har ju valstugor och en del torgmöten och lite annat i själva valrörelserna. Men det skulle ju inte vara så dumt att ha ett och annat sånt någon gång emellan. Och dessutom så är det ju inte så sällan att en del partier eller en del kandidater går runt och knackar dörr i själva valrörelsen. Men om man gjorde det också efter valet så skulle ju människor mer känna sig lyssnade på. Och just det här att känna sig lyssnad på i politiken är viktigt. Jag såg en undersökning som hade gjorts om Donald Trumps väljare när han blev vald. Och bland det som nästan alla hans väljare instämde i, det var att ingen lyssnar på mig i politiken. Och det var ett skäl då att rösta på Trump. Så jag tror att populisterna vinner på att väljarna inte känner sig lyssnade på. Så att man ska hitta olika sätt att öppna upp för väljarna. Sen finns det också i skånska, i Skåne, så finns det, har man en sorts grej, nämligen att man har en stor församling som består av slumpvis valda väljare som får ta ställning till vad man gör i regionens beslut. Och det är också ett sätt att få mera opinion. Men det är mer opinion, inte att enskilda väljare känner att de blir lyssnade på. Mm. Ja, det är klart att det där att bli lyssnat på, det är lite dubbelläggat, för att det är ju ganska vanlig replik. Och det är ju ofta de människor som är missnöjda av ett eller annat skäl som säger ingen bryr sig om mig. Och det kan ju vara så faktiskt att nej, det är ändå så att ett flertal anser tvärtom mot vad du gör. Och det är det som styr oss. Men så att det här, det är en sorts missnöjesreaktion. Och jag tror att, och det är säkert att Trumps väljare, tror jag, men säkert också i Sverige. Men det man skulle vilja se, det är så att säga mera
konstruktiva ansträngningar att diskutera med väljarna om politiken. För att politik är ju, och samhällsfrågor, det är ju alltid motstridiga intressen. Och det är det man måste liksom på något sätt klargöra för väljarna. Att det krävs hela tiden att man ser från olika håll. Och även om den egna känslan kan vara stark, så är det också andras känslor starka. Och man måste sammanväga det här. Och det är svårt. Det är ju det som partierna är till för egentligen. Om man inte anstränger sig verkligen att få in folk i ett sånt resonemang, då tror jag att vi är illa ute faktiskt. Jag framhäver ju i boken, alltså den här boken som du nämnde, där framhäver jag Taiwan som en förebild. De har nämligen gjort så här att det är ju så att ungefär 80%, drygt 80% av alla taiwaneser, de har sociala medier. Och varje statsråd som ska lägga ut ett förslag ska 6 veckor innan det läggs in gå ut på nätet och presentera vad det rör sig om. Och sen får alla medborgare säga någonting på nätet. Och det är inte så att man får en debatt eller så, men man just låter alla höja sin röst. Man låter varje medborgare bli en remissinstans, kan man säga. Och det där är ett sätt som gör att medborgarna känner att de har ett mellanvalsinflytande. Så det är ganska så bra. Jag tycker det är en sorts förebild. Sen är det ju som du säger att man måste från politiken ibland säga att det finns en hel del mera centrala saker man måste göra än som kan beröra varje enskild individ. Men det vore ju också viktigt att riksdagsledamöterna upplevs som personliga och upplevs att de verkligen är egensinnade. Det är ju väldigt typiskt att nu under pandemin, då minskade man ju riksdagen till 54 ledamöter. Därför att då innebar det ju att de som var några stycken från varje parti, de skulle då representera hela partiet. Man utgick från att partier aldrig har någon individuell ledamot som går mot partiet i riksdagen. Jag tycker det var väldigt uppseendeväckande att det kunde göras. Jag vet inte riktigt om det var verkligen förenligt med riksdagsordningen faktiskt. Och den riksdagsledamot som inte hade accepterat det där utan ändå gått till plenum hade ju rätt att göra det. Det står i grundlagen. Ingen kan hindra en riksdagsledamot att utöva sitt ämbete. Så det där var ju en uppgörelse mellan kvittningsmännen eller kvittningskvinnorna. Och det finns ju inte alls reglerat i lagen, i grundlagen, eller inte ens i riksdagsordningen. Jo, det kanske gör, men det är i alla fall ingen lag. Så att det var ju häpnadsväckande då att ingen tidning eller media reagerade på det, tycker jag var otroligt konstigt, måste jag säga. Och jag har svårt att se att något liknande hade kunnat hända i något annat västeuropeiskt land. Alltså. Jag har svårt att föreställa mig det faktiskt. Ja, vi kanske skulle gå över till en annan fråga som vi bara har berört lite, som du har berört flera gånger i din bok. Och det är ju det här att det är så långt mellan valen i Sverige. Unikt i Västeuropa och kanske i hela världen på ett sätt. Och det är det då att vi har riksdagsval och kommunalval och regionalval samtidigt. 3 val som äger rum samtidigt. Och det där var ju en följd av författningsuppgörelserna som lag grunden för den nuvarande författningen på 60- och 70-talet. Och det var ju det var en lång historia som jag ska dra här, men det handlade om det kommunala sambandet. Det var själva utgångspunkten. Och särskilt socialdemokratin drev väldigt hårt det här att man måste ha ett samband mellan riksdags- och kommunalpolitik, och det tar sig uttryck genom valen. Och om vi nu ska avveckla första kammaren, och det var ju det krav som de andra partierna ställde, då försvinner i viss mån det kommunala sambandet, för den var ju vald indirekt då av landstingen. Och då måste vi ha istället gemensam valda. Och som du väl vet, som gammal folkpartist, så var ju vi då i Folkpartiet väldigt emot det där egentligen. Men till sist så skulle det göras en kompromiss naturligtvis, och första kammaren måste bort, och då blev vi gemensam valda.
Och sen har ju det fortsatt under åren och egentligen inte blivit ifrågasatt faktiskt för under senare år. Och jag skulle vilja höra vad du anser om detta, alltså bortsett från att bara bli vald var fjärde år, så är det ju också frågan om skilda valdagar som det var tidigare faktiskt, fram till 1978, om det verkligen skulle ha inneburit en sämre, skulle det inte snarast vara bättre för den kommunala demokratin att man fick diskutera kommunala frågor i valet och inte bara riksdagsfrågor? Ja, exakt så. Ja, nej, men det är som du säger, det var 1970 som man införde det här med gemensam valdag som en kompromiss, ja, 70, för att, ja, för att få bort första kammaren. Och då införde man treåriga valperioder. Men sen 1994 så fick Göran Persson, som ju då var finansminister, han fick igenom att man skulle förlänga valperioden med ett år, och syftet med det var att den första budget man la inte skulle få direkt genomslag på valet, utan man skulle ha möjlighet att reformera den statliga ekonomin, och sen ändå att det skulle få en positiv effekt så småningom. Men det gör att vi har väldigt långt mellan valen idag. Och det faktum att inget politiskt parti, även de som i sina partiprogram som Liberalerna och Centern, där det står att man inte vill ha gemensam valdag, man driver det inte alls. Och jag tror att det beror på just det här att partierna har blivit så organisatoriskt svaga, har så få medlemmar, och att man rätt mycket uppfattar valen som ett försäljningstillfälle. Och då har man svårt att tänka sig att man ska ha val vartannat år. Så det är nog skälet till att det inte drivs av något politiskt parti idag. Men vi vet ju att det här innebär ju att valen helt domineras av regeringsfrågan och att de kommunala frågorna kommer i skymundan av den. Det är såklart att när det är val om ett knappt år nu, då är det ju alldeles självklart att regeringsfrågan kommer helt att dominera, och att sannolikheten för att valen kommer att handla om, ja, om till exempel de här elektriska sparkcyklarna och annat som ju säkert medborgarna är starkt intresserade av. Förmodligen kommer det inte att handla särskilt mycket om det eller märka särskilt mycket i själva valen. Nej, det har du sett. Fast jag undrar, om ett parti uppträder med måttet bort med sparkcyklarna, kanske de skulle få ett stort antal väljare. Inte osannolikt. Men alltså, om man tittar på länder som har skilda valdagar, det är ju de flesta, då, och det brukar ju då säga att ja, men det är lägre röstdeltagande i dem än i riksdagsvalet, till exempel i Norge och ja, andra länder, Tyskland etc. Men vad säger du, är det ofrånkomligt att det blir så? Det är möjligt, det vet man ju inte. Det var så också i Sverige förut när vi hade olika valdagar, att det var lägre valdeltagande i de kommunala valen. Men samtidigt ska vi ju veta att i de allmänna valen så är det ju väldigt skillnad på valdeltagande mellan olika områden i Sverige. Om man jämför Rinkeby med Bromma, där det ju inte är särskilt, det är ju bara en 5-10 minuter med buss, så ursäkta, jo, så är det nästan 50% skillnad i valdeltagande mellan de ställena. Det vill säga att de som är utlandsfödda i mycket liten utsträckning röstar, trots att de är ju starkt beroende av politiska beslut. Och det är ju någonting negativt. Men visst kan det vara så att det blir lite sämre valdeltagande i ett rent kommunalval. Men det är ändå så att alla medborgare då har möjlighet och vet att de kan påverka det kommunala. Mm. I USA där jag bodde, där är det ju val varje år av något slag. Mm. Och då lägger man ofta in folkomröstningar samtidigt. Jag menar nu 2 november så kommer det vara borgmästarval i New York och
en del senatsval och representanthus, en del senatsval och massa lokala val över hela USA. Mm, och det är typiskt att det är så varje år. Ja. Det blir också en sorts signal till regeringen. Onekligen. Och det är lite grann att det hållet också i Tyskland. Jag bodde ju också i Tyskland ett antal år. Och det, här, och det är väldigt kul av många skäl, men också om man är politiskt intresserad. För det är val nästan jämnt någonstans. Och de där, även de lokala valen återspeglas i viss mån också på den nationella nivån. Och det är då inte bara kommunalval, utan det är kretsval och det är, ja, alla möjliga val. Och sen naturligtvis är det ju en delstat, och då är det delstatsval också. Och som naturligtvis har stor betydelse, en del av delstaterna är ju stora. Så att det är helt sant att det blir en mera aktiverad politisk stämning. Och det undrar jag vad du säger om det. Alltså man säger då partierna är för svaga kanske. Det är därför de inte vill driva det här. Men kan man inte tänka sig att det är tvärtom? Att om partierna, om det var val vartannat år, då skulle ju partierna tvingas liksom skärpa sig på något sätt. Att det skulle vara nödvändigt för partierna verkligen att aktivera sig så att de stå på tå lite mera än vad de gör nu. För att det ligger långt tillbaka i tiden naturligtvis för min del. Men mitt intryck då när jag var aktiv politiker och på 60- och 70-talet och deltog i val som kandidat både kommunalt och riksdagsval, så var intrycket det att partierna efter valen så tog man en paus och var lite så här och slickade såren eller jublade, vad man nu gjorde. Men sen satte man igång igen för nästa val. Och det där höll partiet igång på något sätt. Så att jag undrar, kan man inte övertyga ledningarna för partierna att det skulle vara en vitamininjektion för partierna om de hade val oftare? Det är uteslutet. Nej, det är ju mycket sannolikt. Jag tror du har helt rätt. Jag menar, det skulle bli mycket mer av löpande väljarkontakt om det vore val vartannat år. Partierna skulle tvingas till det. Sen är det ju så att om man har rent lokala val, ja då skulle det ju bli starkare motiv att föra fram lokala frågor på ett annat sätt. Det är klart. Så det spelar också en stor roll. Att man får fram de frågorna som man idag väldigt lite får fram. Jag vet ju att i det liberala partiet försöker man i alla fall i Stockholm att man ska lyfta fram de lokala frågorna i det här valet. Därför att man är så rädd att väldigt många stockholmare som brukade rösta på partiet inte i det här läget har lust att göra det. Och då vill de att de i alla fall ska rösta på det lokalt. Så där kommer man att lyfta fram en hel del lokala frågor, men det är ju möjligt för partierna att göra, men det gör de normalt inte i de här valen, utan det är regeringsfrågorna det handlar om. Ja. Tror du att det finns någon chans att få en ändring till stånd? Det är alldeles låst alltså att man ska ha gemensam val då. Jag tror inte det, men jag tror inte det. Det är ingenting tyder på det, och jag tror vad jag kan fatta, det sitter ju en grundlagsutredning, men enligt vad jag har hört så kommer de inte att föra fram det. Och det har ju att göra med att det inte finns någon förankring i partierna för det. Ja, det vet man inte någonting om, för man har ju inte frågat dem, skulle jag påstå. I varje fall inom socialdemokratin har det verkligen inte varit någon sån diskussion överhuvudtaget. Så att jag tror inte man vet så mycket om vad partimedlemmarna står i den frågan. Men en sak som du tog upp i din intressanta artikel i Dagens Nyheter nu igår, det var ju frågan om att sänka rösträttsåldern för kommunalval i första hand. Eller hur? Det var kommunalvalen det handlade om. Ja. Man skulle sänka den till 16 år. Och det där tanken har ju förts fram tidigare lite grann, men avvisats. Och du sa själv i den där artikeln att du var tveksam till det egentligen, men du läste på. Och du visade sig att det fanns en hel del argument. Skulle du kunna utveckla, det är många säkert som har läst den i och för sig, men det är roligt att höra hur du ser på saken här. Ja, det är ju lite intressant. Just nu så har ju valet i Svenska kyrkan avslutats, så där är det 16 års rösträttsålder. Men det var så här, det var i demokratiutredningen, och då sa sekretariatet, de som jobbade i sekretariatet, de sa att de var anhängare av 16 års rösträttsålder och tyckte att vi skulle föreslå det. Och då sa jag att men det tycker inte jag, sa jag. Jag tycker man ska hålla på myndighetsåldern. Men sen började jag läsa på. Och
det var tre saker som var viktiga. Det första var att man, som har att göra med den här långa valperioden, att eftersom vi har 4 år mellan valen så är förstagångsväljarna inte 18 år, utan de är i snitt drygt 20 år. Och man får inte rösta det år man fyller år, utan först efter sin födelsedag. Så att det var ett skäl. Inför vi 16 års rösträttsålder och har gemensam valdag fortsättningsvis, ja, då blir jag 18 år som snitt. Men sen det andra, det var att jag kunde kolla hur det var i andra länder. Och det är ju så att i Tyskland, där har man 16 år i en del regioner, en del delstater. Det är också i Storbritannien, i Skottland har man 16 års rösträttsålder. Det har man i Österrike. Det har man i flera latinamerikanska stater. Det har man i Estland. Och överhuvudtaget i de länderna så har man, när man sänkt rösträttsåldern, inte fått några negativa effekter eller något liknande. Men sen var det en annan sak, nämligen att i Norge, där hade det fått fram det här kravet på lokala val från 16 år. Och man beslöt att ett antal kommuner skulle ha 16 års rösträttsålder under 2 val. Och sen så utvärderade man det ordentligt med forskare. Och då fann man en del saker. För det första, att de som röstade när de var 16, ja, de röstade också i hög grad när de var 18, alltså hade uppkommit i den vanliga rösträttsåldern. Medan de som då inte kom från de här kommunerna, de röstade i mindre utsträckning. Det var som i Sverige, att nämligen förstagångsväljarna har relativt lågt valdeltagande, men inte då om de hade börjat rösta när de var 16. Det andra var att de som var 16 fick stor kunskap, och det hade ju att göra med att de gick i skolan, och det blev en naturlig koncentration för samhällskunskapen att syssla med de just lokala grejerna. Och det gjorde att de 16-åringarna, de visste rätt mycket om politiken och hur det fungerade i regionerna. Och det är ju ingenting som tyder att personer gör i Sverige. Så att det var ju det hela väldigt bra. Så att vi föreslog då att man skulle göra samma sak i Sverige. Att ett antal kommuner skulle i 2 val ha 16 års rösträttsålder, och sen så skulle man utvärdera det ordentligt, och därefter kunde man ta ställning i frågan totalt sett. Och det var ett antal kommuner som i sina remissvar var klart intresserade av att ställa upp på det här. Men det hade ingen som helst förankring bland de politiska partierna, så det blev överhuvudtaget inte framfört. Får jag fråga egentligen, demokratiutredningen, gick det ut på remiss? Ja, det gjorde den såklart. Ja, såklart ska man inte säga. För det hände med utredningar som inte gillar att de inte skickas ut. Men togs den här frågan upp där då av några av remissinstanserna? Jag antar att det var enbart ett antal kommuner som tog upp det, i övrigt inte. Aha, okej. Och jag menar, jag tog upp det med konstitutionsutskottet, men ja, de ville absolut inte ta upp det. Nej. Och vad motivet var? Ja, motivet är att man säger, och det var det som var min känsla när jag sa nej till det här, det var att man ska hålla på myndighetsåldern. Men invändningarna mot det är ju att vi har liksom olika åldrar för olika saker. Det finns betydande straffskyldighet för de som är 16 år, och de som är 16 år har rätt att starta företag och kan då själva bestämma över sina egna inkomster, också om de jobbar med saker och sånt. Och det är liksom inte alldeles klart. Och sen har vi ju lite högre myndighetsålder för att gå på systemet och lite sånt där. Så att det är inte så tydligt med myndighetsålder, men det var det de hänvisade till i konstitutionsutskottet. Men det är väl lite konstigt, jag tvivlar på att det här med myndighetsåldern har ju urholkats, precis som du säger, för det är massor med regler med ålder, och det är svårt att reda på dem. Hur är det nu på Systembolaget? Måste man vara 20 för att handla, inte så? Eller är det 18? Nej, det är inte 20 år på Systembolaget. Ja,
Jag tror det. Ja, och sen är det andra åldrar, precis som du säger, och det är hela den här frågan om unga förbrytare och straffrihet etc. och olika åldrar. Så här, den myndighetsåldern har ju inte alls den här digniteten det tidigare var på något sätt, att nu är du liksom myndig, nu får du göra som du själv, nu får du själv ta ansvar för allting. Så att jag tror snarare att tanken, att räddhågan ligger här, att de här 16-åringarna eller då 17-åringarna i praktiken, att de kanske är lite svårberäkningar och röstar lite så som inte man vill. Tror du inte att det kan vara det, den misstanken? Kan vara det, men just i de här norska undersökningen, där undersökte man också om det ledde till några andra valresultat i de här kommunerna, men det gjorde det inte. Så det var samma ungefär som i andra kommuner? Ja, det blev ingen drastisk förändring. Nej. Sen när det gäller det här med rösträttsålder ska man komma ihåg att då för 100 år sedan då demokratin slog igenom, då var rösträttsåldern 26 år. Och sen har den vid fem tillfällen sänkts. Och bland det viktigaste var när den på 80-talet, så på 70-talet var det väl någon gång tror jag man öppnade upp för också de som satt i fängelse att rösta. Dessutom så öppnade man i slutet på 80-talet upp för de som var förståndshandikappade, hade till exempel Downs syndrom, att få rösta. Det här har ju verkligen varit någonting som successivt förändrats, så det är inte orimligt att man förändrar igen. Nej, verkligen inte. Ja, du nämnde den här historien då med att plötsligt så förvandlades till treåriga mandatperioden till en fyraårig. För att det var ju så att när man beslöt om den gemensamma valdagen så var kompromissen just att det skulle vara treåriga mandatperioder. Det var det inbyggt i uppgörelsen. Ja, och så plötsligt var det fyra, och då var ju då tanken att regeringen, det är så svåra problem och de väljarna måste få se resultat då. Och vi måste visa att vi klarar av det här, behöver vi fyra år. All right. Men det där hände ju väldigt kvickt, det var ju trots allt en grundlagsförändring som man gjorde. Och innan man väljarna visste ordet av, över valet 94, så var det plötsligt fyraåriga mandatperioder. Och jag måste medge att jag var själv helt överraskad. Jag var ju chef för Sida, jag hade inte följt med exakt i det här. Så att jag blev förvånad när jag upptäckte när jag blev statsråd 94 att det var en fyraårig mandatperiod och inte en treårig. Ja, så det här, och jag måste väl ändå säga att jag följer med ganska ordentligt i politiken, men det där var ingenting som man talade om egentligen i valrörelsen och betonade att nu går vi över och att det här valet ändrade i grundlagen. Och då kom jag över till en annan fråga, nämligen ändringar i grundlagen. Och det tar du upp i din bok också. Och det har ju kommit i olika sammanhang, nämligen den här frågan om är det för lätt att ändra i den svenska grundlagen? Bara för att påminna tittarna, alltså vad som krävs är två riksdagsbeslut och ett val emellan. Det kan väl också vara en grundlagsändring med, nej, det är bara det som gäller faktiskt, ja. Nej, ja, det är så det måste gå till. Och då är frågan den, är det för enkelt egentligen att ändra grundlagen? Ja, vi gick väldigt kvickt med den här mandatfrågan verkligen. Ja, när den där mandatfrågan, då fanns ju det förslaget från den här utredningen som Assar Lindbeck hade gjort. Ja, visst. Det var bakgrunden. Ja, han gjorde just det av skälet att en regering skulle ha tid på sig att göra ekonomiska neddragningar som kunde vara lite tuffa, och då finns det då skäl att göra det. Först kanske 1-2 år och sen så kan det bli lite bättre i ekonomin. Och det skulle ju innebära att regeringen fick bättre motiv, menade Assar Lindbeck, för att justera budget och annat. Och det ligger väl en del i det. Men det var skälet till att det där skedde. Men det du tar upp är väldigt viktigt. Alltså den här titeln på den här boken är ju Den hotade demokratin. Och det är en del som har reagerat mot det och säger att men demokratin är väl inte hotad i Sverige? Och svaret är nej, den är inte direkt hotad. Det är den inte. Men däremot så kan man säga att den skulle kunna ligga öppen. Vi vet ju att flera av de auktoritära regimerna i världen,
de är folkvalda. Det är ju så är det ju med i Ryssland, så är det i Turkiet och så är det ju i Polen och Ungern, att det är folkvalda regeringar som har blivit auktoritära och som manipulerar demokratin. Och så därför kan man tänka sig att skulle vi få en högerpopulistisk nationalistisk regim i Sverige, ja då skulle den ha möjlighet, om det var en väldigt stark som svensk opinion, att agera när det gäller grundlagar. Det har ju Viktor Orbán kunnat göra, han har kunnat ändra grundlagen och på det sättet försämra demokratin. Och i Sverige så är det ju det precis som du säger. Det är ju så här att riksdagen skulle med en rösts majoritet kunna besluta att ändra grundlagen och kanske då försvaga demokratin. Och sen skulle en statsminister själv kunna omedelbart besluta om ett extraval. Och sen när extravalet skett och den nya regeringen eller nya riksdagen sammanträder, ja då kan den också med en rösts majoritet konfirmera grundlagsändringen. Och det här är alltså lättast i och i annat fall kan man alltså vänta till det ordinarie valet och därefter också med en rösts majoritet i riksdagen konfirmera grundlagsändringen. Och det är alltså lättast att ändra grundlagen i Sverige av alla länder i Europa. Och rent teoretiskt, om det där skedde med ett extraval och så, ja då skulle grundlagen kunna, demokratin kunna försvagats inom ungefär ett halvår. Men det där visar att de svenska principerna ligger lite öppna. Jag pekar ju också på två andra saker, nämligen det ena att vi vet ju att de här högerpopulistiska regeringarna i Ungern och Polen, de har ju primärt agerat först mot public service. I Polen, den nya regeringen, den såg till att 300 journalister fick sparken ur deras public service. Och för ett år sedan så skapade de sig kontroll över de privata tidningarna genom att låta ett statligt oljebolag, det rikaste statliga bolaget, köpa massor av tidningar. Också i Sverige vet vi ju att Sverigedemokraterna har lagt olika förslag för att skapa mediekontroll. Förra året så var det en sverigedemokratisk motion om att man skulle kunna fängsla och bötfälla journalister som inte var opartiska. Och man har ju också drivit att det ska bli bättre politisk kontroll över public service. Och då är det ju så här att public service, de styrs ju av sin förvaltningsstiftelse. Och den förvaltningsstyrelsen, den beslutar ju om cheferna för de tre public service, om styrelserna för de tre public servicebolagen, och de styrelserna beslutar om alla chefer. Och därför borde man då grundlagsfästa public service oberoende. Och det andra är ju domstolarna. Det är ju så att i USA så spelar ju domstolsväsendet en stor roll. Och Donald Trump lyckades ju utse ungefär 260 federala domare, eftersom de sitter på livstid, utsåg han unga konservativa jurister till domare. Och dessutom så har ju både i Ungern och Polen de här regimerna skapats kontroll över domstolsväsendet. Och det skulle vara möjligt för en regering i Sverige att göra, eftersom det är regeringen som utser så väldigt många domare. Så också här borde domstolarnas oberoende grundlagsfästas. Det här är exempel på, inte att svensk demokrati är hotad, men att den ligger öppen om vi skulle få en helt annan sorts majoritet i Sverige. Men ta det här med domstolarna först. Jag vet inte riktigt hur det där skulle se till. Någon måste ju utse domarna ändå, högsta domstolen och så vidare. Och det kan väl inte vara annat än regeringen ändå som gör det? Eller skulle man ha någon sorts annat förfarande? När det gäller, ja, idag har man ju så att när man ska utse domare så ska det komma förslag från en domstolsnämnd. Och i och för sig kan regeringen välja mellan de förslagen de kommer med från domstolsnämnden, men man får inte plocka upp någon utanför domstolsnämnden när det gäller allmänna domare. Men domstolsnämnden utses av regeringen. Ja, just det. Så att en ny sorts regering skulle kunna utse en ny domstolsnämnd som just gör vad de säger. Och dessutom tycker jag att det kunde vara rimligt att man
när det gäller domstolsnämnden inte bara hade den utsedd av regeringen, utan också att till exempel advokatsamfundet och låt säga högsta domstolen eller något annat utsåg några av ledamöterna, att det blir mer självständigt på det sättet. På samma sätt jag satt i den statliga public service-kommittén. Och där drev jag, jag reserverade mig inte för det, men jag drev det just när det gällde den här förvaltningsstyrelsen, att Svenska Akademin och någon publicistorganisation skulle utse varsin ledamot i den, så att det inte bara blev politiskt utsett. Ja, men det alltså jag tror att det är så här att den svenska grundlagen växte som den nu är utformad, och det växte ju fram under ganska långa diskussioner och utredningar och kompromisser mellan partierna. Då var det inte så att man uppfattade att det fanns så att säga det här sortens hot mot demokratin som vi talar om idag. Det fanns ett hot mot demokratin, och det var Sovjetunionen och kommunismen och så. Det var man helt på det klara med. Men det var av en annan karaktär. Och det var ingen som föreställde sig att kommunisterna genom fria och allmänna val i Sverige skulle kunna få majoritet och ändra på grundlagen. Det låg utanför den politiska fantasin faktiskt, med all rätt. Utan det var ett annat hot, så att mera liksom inbakat i det kalla kriget. Men den här hoten som vi har upplevt då på annat håll, det fanns liksom inte med i beräkningen. Och jag tror därför, jag var ju rätt mycket ändå involverad i de här författningsdiskussionerna, den frågan var liksom aldrig aktuell, att vi måste skydda grundlagen mot en sorts kupper mer eller mindre, utan det är först nu som den frågan har dykt upp. Och det ligger mycket i vad jag säger, att man kanske borde se över det här systemet också, hur man ändrar grundlagen. Är det tillräckligt det här med att det ska vara ett riksdagsval emellan? Det kanske ska vara en kvalificerad majoritet som beslutar om i båda fallen då, de båda riksdagsbesluten. Det räcker inte med en rösts övervikt, utan det måste vara en större övervikt om det ska ha, gå igenom och komma upp som ett förändring. Ja, sådana förändringar kunde man ju tänka sig, eller hur? Ja, men till att börja med det här, du, ska man ju komma ihåg att skillnaden mellan det du beskriver är verkligen stor. Idag har vi ju ändå, vet vi ändå vad som hände i Polen och Ungern. Och när det gäller Viktor Orbán, ja, men de hade ju, Sverigedemokraterna har ju, nu förnekar ju Åkesson att de har gjort det, men det finns ju en massa, massa exempel på både att han själv gillade Viktor Orbán. Och de hade också en ledamot i Europaparlamentet som sa för några år sedan att ja, Viktor Orbán, det är ju precis den sorts premiärminister vi borde ha i Sverige. Men så att man ska ju vara lite oroad för att det skulle, om vi skulle få en helt annan sorts majoritet, så skulle det kunna gå väldigt snett. Men jag tycker att också här i Finland en förebild. För i Finland är det så att ja, men då kan riksdagen med en röstmajoritet föreslå en grundlagsändring. Men sen får man invänta nästa ordinarie val, och efter det ordinarie valet så måste riksdagen konfirmera beslutet med 2/3 majoritet. Aha. Så är också här i Finland en förebild, så skulle man lätt kunna göra. Ja, det skulle kanske vara en väldigt bra idé. När det gäller din utredning, har några av era förslag tagits upp eller håller på att manglas fram så att det kan bli verklighet? Till exempel det här med medborgarmotionen. Nej, det har inte tagits upp. Det har inte tagits upp särskilt mycket av vad vi tyckte. En lite grann, vi hade saker om hotet mot politikerna som de har tagit tag med, vilket är viktigt. Det visar sig ju att vilka är det som inte kandiderar till en ny period i kommunala församlingar, och vilka är det som hoppar av kommunala församlingar? Det är i hög grad kvinnor, och ett viktigt skäl till det för väldigt många, det är att de blir hotade och framförallt på sociala medier. Att försöka motarbeta de här hoten och stödja valda,
det tillhör det de tog upp, men annars var det rätt lite av det vi tog upp och föreslog som har lett till någonting. För en hel del handlar ju om, till exempel där vi pratade om inledningsvis om partierna, att partierna måste förändra sin interna kultur och sånt, och det är ju ingenting som kräver lagstiftning. Mm. Ja, men det förvånar mig kanske inte så mycket egentligen, för att alltså, det är naturligtvis den hotade demokratin. Ja, det finns de här hoten som vi nu senast talat om, som är mer liksom substantiella kanske. Man ändrar i grundlagen och så vidare. Men det finns ju ändå den här smygande hoten mot demokratin som du tar upp i din bok och i grundlagsutredningen. Nämligen, som vi har talat om här, alltså partiernas försvagning, den dåliga kontakten mellan partierna, medlemmar och ledningarna, och den dåliga kontakten mellan väljare och politiken, både riksdagspolitik och annat. Frånvaron av så att säga val bara var fjärde år, och att de kommunala frågorna kommer bort i de val vi har. Och så är det en hel rad punkter som var en för sig kanske inte är så ödesdigra, men ändå som sammantaget väl just hotar demokratin, kan man inte säga det? För att om själva systemet är så att man inte längre kan säga att det här är liksom ett beslut som är förankrade bland medborgarna, då är det ju inte riktigt demokrati. Nej, framförallt vet man ofta inte vad som är förankrat bland medborgarna. Nej. Det är ju helt riktigt det du refererar. Man har ju svagare kontakter med medlemmarna än tidigare. Man har rätt dåligt med kontakter med väljarna, och det handlar ju också bland annat om att de valda är oklara inför väljarna. Att man sällan kan namnge, som jag sa, att namnge sin riksdagsledamot och annat. Jag menar, majoritetsvalen som man har i Storbritannien är ju ingen fördel, för det innebär ju att man inte har några proportionella val och sånt. Ja, men det innebär ju ändå att nästan alla medborgare vet ju vem de har valt, eftersom det är majoritetsval i den lilla valkretsen. Så på det sättet är det en fördel. Och medborgarna vet också i USA i mycket hög grad vilka de har valt, vilket också är en fördel, för det innebär ju direktkontakter på ett annat sätt. Mm. Jo, absolut. I Tyskland har man ju ett ganska invecklat valsystem. Man har proportionella val, men man har två röster. Och man kan lägga, en andra rösten kan man då lägga på en riksdagskandidat i den valkretsen. Och det spelar ju roll, men det leder till mycket komplicerade beräkningsoperationer, för att proportionaliteten i valresultatet får inte ändras genom de här personrösterna. Och det har hittills betytt att den tyska förbundsdagen efter varje år växer kolossalt. Egentligen ska det vara, från början var det 580 och sånt där, och nu börjar det bli 800. Det är ju ganska mycket, får man säga. Den största i så fall, om det nu blir så. Men det är en följd av valsystemet. Men hur som helst, så är det i alla fall ett försök att hitta en kompromiss mellan det proportionella valet och listorna, och att man då kan rösta på en kandidat. Det kan ju vara värt att titta på i alla fall som en möjlighet. Ja, men ja, vi ska kanske sluta. Men jag tror ändå att det vore ju otroligt bra om din bok och utredningen tillsammans kunde få partierna att ägna sig mer åt de här frågorna. Det är det som jag tycker är oroande, att det är en väldigt stor likgiltighet faktiskt för de här problemen som ni och du har tagit upp. Och en bredare diskussion om det här som skulle kunna faktiskt reformera systemen, det vore verkligen i hög grad önskvärt. Och där tycker jag att konstitutionsutskottet har ju tyvärr förvandlats till någon sorts utskott där man försöker till varje pris få olika liksom partipolitiska prickar på regeringen, alltså i olika frågor. Det har blivit som en sport nästan, att så fort det är någon fråga som man tycker verkligen, så ska det anmälas till konstitutionsutskottet. Men konstitutionsutskottet skulle ju faktiskt också kunna ägna sig åt på allvar åt demokratifrågorna. De kan ju ta initiativ om de vill, absolut. Men det verkar inte alls som det ligger på deras agenda, i varje fall inte för närvarande. Så där kunde man önska sig en förändring. Ja, avslutningsvis,
du har ju då varit ute och talat mycket om det här, föreställer jag mig. Ja, det har ju varit pandemin förstås, har vi satt hinder i vägen, men det kanske varit såna här Zoom-möten. Har du fått några liksom reaktioner från media och allmänhet och så där på de här olika förslagen? Ja, när det gäller den här boken så har det blivit en hel del uppmärksamhet och intresse från olika grupper i landet faktiskt. Så det finns ju en del som tycker det. Och du tog ju upp det här med parlamentets storlek i Tyskland. Och något liknande finns det också i Italien, där parlamentet har vuxit kraftigt. Och de har också någon speciell grej, nämligen att utlandsboende italienare, när de röstar, ja, då blir det egna ledamöter som väljs på det sättet. I Sverige så finns det en hel del i debatten som tycker att vi har en alldeles för stor riksdag och ska krympa den. Men det skulle ju ha nackdelen att olika delar av landet skulle bli sämre representerade. Glesbygden skulle bli mycket sämre. Så det vore ju bra om man inte gjorde. Vad som möjligen kan sägas när det gäller konstitutionsutskottet och liknande, det är ju att Andreas Norén, alltså, som är talman och tidigare ordförande i utskottet i och för sig, men han ägnar mycket kraft åt det här med demokratin 100 år. Och demokratin 100 år och den diskussionen, den borde vara en utgångspunkt för att demokratin ska stärkas och att man ska förbättra kvaliteten och försöka få en större att flera medborgare ska bli engagerade på olika sätt. Ja, tack för de slutorden. Och återigen, du kan ju vifta med din utmärkta bok, för att de som är intresserade av det här vill jag livligt uppmana att läsa den, för den ger många tankar verkligen. Och utredningstext är lära, men det är ändå livaktigare en bok som också innehåller annat. Ja, då tackar jag Olle Westberg för det här samtalet och våra tittare. Och vi återkommer i den här serien som Arena ABF anordnar med ett program torsdagen den 30 september som då ska handla om sjukvård. Tack så mycket. Tackar.